right, så innan vi drar igång helt så ska jag visa en grej i början. Och det är så att jag har ett samarbete med Wargaming. Och jag ska visa ett spel som heter World of Ship. Och det är riktigt nice, det är så här båtar som typ så här. Ja, jag kommer visa just nu, det är fett nice. Och jag kommer lämna länkar och så vidare i beskrivningen. Men hur som helst, jag tycker vi kör igång battle. Let's go helt enkelt, let's go. Så vi ska dada de röda. Tror ni jag kan få dem härifrån? Kanske. Okej, tjena. Det är så fint, det är så fint. Nej, det är en grabb bakom mig, nu som skjuter på mig. Nu är det lite panik här faktiskt. Nu är det lite panik. Jag tror jag kommer dö. Jag tror det inte jag kommer dö nu. Jag ska inte. Sådär ja. Vi leder tror jag. Såja. Såja. Det här spelet är helt gratis. För er som undrar. Det är bara ladda ner det. Länkar i beskrivningen. Bara nice alltihopa. Såja. Såja. Ja men det är ju lätt. Det är ju lätt. En victory, en vinst. Och just en ganska fet grej är att så här, nya spelare får så en extra bonusgrej genom min så här inbjudningskod som ni hittar länk i beskrivningen. Så bara kika in där. Och ni får några feta grejer. Ni får liksom British Premium-skeppet, Diana Tires 2. Vem vill inte ha det? Det är fett nice, jag vet. Ni får 7 premiumdagar, det är också riktigt nice. Och ni får 500 doubloons också. Det är nice, det är bra grejer liksom. Där får ni bara gå in via min kod, via min länk, via min inbjudningslänkkod kanske man kan säga. Ingen aning. Ni hittar i alla fall alla länk till spelet och så vidare i beskrivningen. Glöm inte att checka in det. Så fett nice. Nu rullar vi vidare. Nej, det är så jävla ljuset. Jag måste vara Jockeyboy. Bam, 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 bam. All right, folk. Välkommen till en ny video. Jävligt kul att ha just dig här. Vad händer? Vad har jag varit? Alltså egentligen senaste typ så här veckan. Vad fan har jag varit egentligen? Jag ligger döende i min säng. Ungefär så här såg du. Okej, för alla som undrar vart Samuel har varit den senaste veckan. Ni ska nu få svaret. Det är så att han har legat helt jävla dödssjuk. Och nu ska vi in och se hur han mår. Hur mår du då, Samuel? Är allt bra med dig? Jävla näsbit, papper, fan är du snuvig eller? Ja, oh, fan är sjuk till det. Är du sjuk? Ja. Kom igen, upp och hoppa nu. Upp och hoppa, upp och hoppa. Upp och hoppa. Jag blir sjuk. Upp och hoppa, du måste göra video och streama. Oh, wow. Så Ben kommer gå om det alltså. Aldrig i mitt liv, han är fucking liten. En fucking liten. Han är fett liten. I alla fall, jag ligger typ döende i min säng. Jag har varit sjuk i över en vecka. Jag har feber, jag har haft typ så halvhus, jag har haft influensa, jag vet inte vad det heter. Men jag har typ inte motsatt dåligt på så jävla länge. Det är helt sjukt. Men idag är vi back on the track. Det är onsdag, det är torsdag idag tror jag. Varför ja, då? Ja, ja. Det är torsdag idag. Och idag ska vi leverera content som aldrig förr. Vi ska göra fett nice grejer, vi ska göra frukost. Bam, bam, bam. Ingen gym, jag ska vänta några dagar med gymmet. För att jag är fortfarande lite sjuk. Jag kan den, ni kan den. Nice, nice, nice. Många undrar hur det blir med min deff-serie. Jag skulle börjat i måndags, för typ så här 3 dagar sedan då. Jag ska ju deffa i 3 veckor och göra som en liten serie på YouTube. Men den serien kommer jag att skjuta fram till, vad är det, 18 eller 19 mars det blir. Nej, efter 17. Efter 17. Många undrar varför. Och grejen är så här, jag fyller 18, jag fyller år den 17 mars. Och det är om 2,5 veckor ganska precis. Så jag ska bulka upp mig nu. Jag har gått ner i vikt som fan typ 6 kilo när jag varit sjuk. Så jag ska bulka upp mig som fan i 2,5 veckor. Och sen ska jag deppa direkt efter min födelsedag ska jag börja deffa. Så i 2,5 veckor ska jag bulka nu. Så ni kommer se mig bli lite tjock igen och bara bam bam bam. Fett nice. Så nu ska vi göra riktigt jävla bulkfrukost. Och vi ska leverera content då, all right? Så glöm inte att lämna like om ni är taggade på det här. Och just det, jag är ledig en månad nu från skolan. Så jag kommer göra fett med videos. Bara bam bam bam. On a run from my given disaster. Speed away from the holy mind. Pride. That's where I never thought it would matter. If I'm gone by now, all my weakness keep on lingering. Vi gjorde 7 ägg i en äggröra. Och ni vet vad vi har. Och vänta lite, jag måste bara wow, förlåt. Jag har sagt varje gång, varje dag att jag har crème fraîche där i. Du, jag testade, det smakar skit. Nej, det är ganska gott. Det är inte gott. Grejen är så här, alla har kommenterat bara, det är cream cheese som, men det är inte crème fraîche. Och jag vet, förlåt. Fan, men grejen är så här, förut sen när jag var mindre så åt vi alltid med crème fraîche. Det går av gräddfil också. Men nu är det så här, fan. Det är cream cheese. Kremot. Fan. Nu har han vaknat, tjena. Okej. Ja. Nu ska vi i alla fall äta frukost, må bra och sen ska vi fånga dagen.
Bam, all right, vi har klätt på oss grejer, vi ska ut i snön och vad fan ska vi göra egentligen? Eller vänta, vi har en cool grej där ute. Alltså jag ska kolla ifall det går. Vi ska ut och leverera content nu, vi ska gå på is om vi vågar. Ja, vi går ut och kollar, det är fett kallt ute, det är så här mycket snö. Jag vet inte, i Stockholm det är helt galet med snö. Det har kommit så jävla mycket nu de senaste dagarna. Så vi ska ut och bara utforska världen, vad händer liksom? Kom, följ med ut. Wow, vi har inte varit ute på 35 år. Tampen, vad ska vi göra? Fan Daniel, vi fick inte igång förhjulingen. Jag ser inte hur mycket ni såg där, men vi försökte få igång en gammal förhjuling. Den är helt vild, den är galen. Det finns videos på min YouTube när vi kör med. Jag kan visa er här. Den är sjuk i huvudet, den går i typ så 80 km i timmen. Det är bara gasa, ingenting annat, det är en dödsmaskin. Och vi ville köra med den, kanske till och med köra med, ut med den på isen vid vattnet. Så galna är vi. Men vi fick inte igång den, fan. Sjön så här, eller sjön, det är fan havet, det är vildhavet, det finns hajar här. Ja, du vet. Du ska ju vara med nu och säga ja, jag vet. Alltså såhär, jaha, det sa ju det, tjena. Grejen såhär, det kommer ut fett mycket snö i natt och över natt och över natt. Det är fett mycket snö nu överallt, så vi vet inte om vi kommer kunna klara att gå över isen. Jag tror det, men jag vet inte. Målet är den där ön, om vi ser den där ön där. Dan, du har ju nice skor på dig också. Mm, tja. Klädd efter väder brukar man säga, eller vad är det? Ja, så här lite utrustad i alla fall. Nu får gå mina fotspår bara. Ja. Här så har någon tagit sönder isblocken här för typ 2 dagar sedan. Och nu är vi nog på isen. Nej, kolla först. Wow, what the fuck? Dude. Det är fan... Nej, vänta, du går ner här. Alltså jag tror inte vi kan stå på det. Vänta, håll kameran, håll kameran. Lol. Håll kameran. Kolla där Daniel också. Vågar du? Helt ärligt Daniel, vågar du? Åh, vad sjunker ju. Nej. Kolla här, ser du här? Kolla, kolla. Filma det. Kolla. Sen man kan bara... Men direkt... Och där kommer vatten. Just här är det, man kan tro att det inte är djupt. Men jag brukar bada på sommaren, det är fucking djupt här. Nej Daniel, vad gör du? Oh fuck! Det är så här, att det är jävligt djupt. Det är jävligt djupt här under alltså. What the fuck, ser du där vid kanten där? Du... Nej, det är ju vatten där. Oh, what the fuck. Smattra. We made it! Åh jävlar, kolla. Jävlar. Det är is, det är fan is. Jag trodde det var stenarna. Det var där vi gick på typ. Det här är fan inte tjockt Daniel. Så här tjockt är det. We made it. Hi guys and welcome to Barry Grace. Today we are exploring Sweden. Åh, fy. Vi är live alltså. Är vi? Ja. All right. Det har gått upp så här kanske, jag vet inte, typ en timme nu typ. Innan vi var på sjön och allt det där. Fan, vi blev fett hungriga och klockan är så mycket som vadå? Jävlar, den är fan om 7 minuter klockan 5 och vi har inte käkat lunch än. Vi har bara käkat frukost idag, så jag satte mig och beställde lite online pizza, fast inte pizza. Men det är fortfarande online pizza, men det är så här pasta. Så vår mat, jag fick en sms nu, det är på väg, det kommer kanske typ 10 minuter. Så nice, vi har beställt lite käk och sen ska vi typ så här PUBG. Ja. PUBG motherfucker. Så får vi se vad som händer. Vi funderar fan på att gå på bio ikväll kanske. Mm. Ska vi kanske göra det? The Black Panther. Ja, oh, den vill jag fan se. Jag vill fan också se den. Jag är fan en svart panter nu alltså. Vi har fått mat nu. Gott. Vi tog 2 pasta med så här typ oxfilé eller någonting tror jag. Det ser jävligt gott ut, det luktar gott. Mm. Så fan 300 spänn för det här, så det är lite så här tja. Men det är så här, det är fan, ja. Åh jävla vad gott det luktar. Ej, lukta. Dra en taste. Åh, jag är fan hungrig också. Godis. Gott godis. Ja, vi ska käka lite nu. Nice. Bam, all right. Vi ska då till bio nu eller vad ska vi dra till? Tio. Telo slutar jobbet om en minut. Klockan är 19:59. Vi ska dra och vi ska dra till han och sen därifrån ska vi åka till Mall of Scandinavia. Vi har kollat på en bio som heter vad heter filmen nu? Black Panther. Svarta Panten. Jag har inte sett den, jag har hört att den ska vara fett bra, så nu drar vi dit, kollar, det ska vara fett nice. Så let's go. Yo! Jag börjar säga som Aniston de Mina, min fucking broder. Det känns så nice att säga yo. Du får massa energy för varje nytt klipp man gör. Anis, tack så jättemycket. King är du, king. Jag vet, är det. I alla fall, vi har hämtat Tio
nu här, eller hämtat alltså. Vi är utanför här och vi ska dra till Mall of Scandinavia nu och kolla lite bio. Vi syns när vi är framme i Mos. What's up? Ching chong pling plong. Speed away from the holy mind, pride. That's where I never thought it would matter. If I'm gone by now, all my weakness keep on linger on. Yo, vi är framme i Mall of Scandinavia. Jag mår, du mår, eller? Vi mår. Vi mår. Okej. En riktigt så här rolig grej är att den där grejen ramlade. Balle höll upp på sin Insta-story, nytt Falken. Höll upp på sin Insta-story för typ sen kvart sedan att han sitter och käkar på O'Leary's med sina boys. Vi ska dit och bara Falle! Alltså såhär, jag har sett han såhär två gånger helt random såhär i stan också. Så jävla kul, det är fett kul. Nu går vi och skrämmer Falle och bara heja på honom. Ja, häng med. Hur fan ska du dit? Jag tänkte skrämma. Fan, vad är ni? Nej. Är det bra eller? Det är bra. Vad är ni här? Och så bara var den här jävla grejen. Nej. Hur fan kom du? Man går ju typ där. Wow. Vad köpte du på... Vad köpte du? Vad köpte du? Men Daniel, alltså jag tror du blir stor. Jag vill inte. Bygga. Jag kommer. Ja, men då så. Han då. Godis. Och vad köpte du med? Aha, alltså, kan ni gaina någon jävla gång? Är det bara, alltså, vi ska till Max, jag ska köpa cheese fries. Ja, men då så. Jag pallar inte bli stor själv. Själv köpte jag riskakor, godis. Okej, tjena, tugga med allt. Kvart över. Nej. Den börjar med. Vår bio börjar nu. Alltså nu. Jag kör 3 cheese. Fan, för jag har lite smått och gott här också. Och jag är inte så här överdrivet hungrig. Bion börjar för 5 minuter sen. Och här går vi och äter hamburgare. Och vart är biograf? Är där uppe va? Där. Exakt. Alltså vi tog så här VIP-platserna, så jag vill inte missa en nice film med sköna platser nu. IMAX, vad fan är skillnaden med den här? Ja. Bam, alright folk. Vi har kollat klart på filmen nu. Den var typ så här 2 timmar lång någonting. Den var ganska lång, men ska vi helt ärlig, den blev lite långtråkig. Eller? Nice. Va? Okej, Black Panther, yeah. Av mig, den får typ, alltså grejen är såhär, jag gillar inte så orealistiska filmer. Desto mer orealistiskt den blir, desto sämre blir den enligt mig. Jag gillar mer såhär verklighet liksom. Så, alltså för mig så får den typ såhär 7-10. Ja, den får, nej den får typ en 6a. Va? En 6a, ja förlåt alltså. Nej. Jo förlåt, ärligt alltså. Det var en bra film, bra gjord och grejer såhär, det är ingenting med det. Det var nice typ, men det var inte såhär. Berätta, varför? Men jag gillar mer realistiska filmer, jag gillar mer verklighet. Det här är liksom såhär, så jävla overkligt egentligen. Det är såhär, jag gillar grejer som man vet såhär, typ kan hända IRL ändå, fattar du? Based on a true story. Men det var kul, det var roligt ändå. Så nu ska vi hem, götta oss och bara zing. Jag glömde faktiskt en grej till er igår, och det var, alltså igår blev jag typ frisk, eller hur Daniel? Ja. Jag blev typ såhär officiellt frisk, eller jag är typ såhär 90% frisk idag. Igår var typ såhär 85% frisk, då är man typ frisk. Jag har varit sjuk över en vecka mot piss. Och Theo och några andra polare, alltså min brorsa och blablabla, de bara, Samuel, vi ska ut till O'Leary's, käka, ha det jävligt nice. Vi måste fira att du är frisk. Och jag filmade lite igår. Och ja, ungefär såhär såg det ut. Vi är vid utanför Tele2 Arena. Vi ska gå in på O'Leary's, det är typ ett lekland där, säger ni? Eller vad gör ni där? Jag vet inte, det är ett lekland, man kan leka med. Man kan leka med roliga grejer. Vi ska dit, vi ska käka, vi ska ha kul, vi ska bara fira att jag är frisk! Jag är frisk! Okej. Välkommen till mitt hem, här bor jag. Här är min vardagsrums-tv, den är på 54 tum. Ish. Lite större kan den vara, men jag vet inte. Den här har vi min biosalong. Det är 78 stolar. Inräknat med kungstolen som är min stol. Var det den då? Den är där. Ah. Bara. Ah. Det ska. Nej, jag måste ha vunnit den där. Nej, du ser det. Så vi ska köra någon sån här basketgrej nu, Julian säger det är fett nice. Han säger att han tar mig i det här, alltså du gör fan inte det. Det går. Jo, det gör jag. Nej. Samuel är skitvasen nu igen. Jag måste inte vara hot dig. Du är så fucking dålig, Julian. Du är så jävla rutten. Jag träffar ju fan alla, du är så jävla med. Lätt spel. Samuel. Vem vann? Ska jag visa ett trickshot man kan göra? Nej. Åh! Men det träffar ju fan mig! Det är som att jag ska slå! Stäng av den här jävla kvaret! Exakt vad ska du göra? Nu ska vi bobbla. Nej!
prank! Close! Vi har suttit inne på Lerus nu typ såhär 2 timmar och inte gjort ett jack shit. Jag vet inte vad Jura har gjort, han är börjat bli lite borta. Vi har bara käkat upp såhär pommes och konstiga grejer. Vi behöver riktig mat, då vi går till den klassiska Subway. Jag vet inte om det här är riktig mat heller, men vi går in nu. Fan, Dan är bakom kameran nu. Tjena, vad händer? Tjena. Det är låst! Nej. Va? Och det är låst! Nej, de har stängt! Och de har stängt! Nej! Open the door, man! Kompis! Jag måste kasta för fred! En liten life update, vad är det som händer? Klockan är så mycket som... Jag har 1% på min lur, jag har haft det i typ 2 timmar. 21.43 klockan, det är onsdag. Och vi ville käka, ingenting är öppet nu typ. Eller det var ingenting, nej. Jo, vi käkade på Lurys, skulle bovla men det sket sig. Vi bovlar inte någonting, alltså vi bara typ lakade in en soffa typ 10 timmar. Så nu ska vi dra och käka donken på vägen hem. Driva liksom i och bara tjena, nuggets allting. Nu ska vi hem och spela lite PUBG kanske, bara myspysa. Danne ska hem också slås, det blir fett nice. Tjena, tjena, hej. Och sen fortsätter vi ta på lite nice content imorgon. Fan, what the fuck.